Hej allihopa och välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Planet Zoo på svenska. Idag tänkte jag att vi ska bygga ett häng till vildsvin och ett häng till grävlingar. Så vi börjar att bygga vildsvinshägnet och det gör vi i anslutning till rävhägnet som vi byggde förra veckan. Och då använder jag mig av samma plattform för att visa upp djuret som till rödräven. Jag bygger ett häng på sidan där vildsvinen ska bo. Vildsvinen vill ju precis som rödräven ha mycket skog och kunna gömma sig i. Och även lite vatten. Jag tror nästan att jag byggde lite för mycket vatten på den här. Så jag kommer att minska vattenmassan lite grann för att de ska få lite mer mark att röra sig på helt enkelt. Och sen kommer jag även att förbereda inför nästa hägn som ska ligga bredvid där det ska vara grävlingar. Och då kommer jag att använda mig av samma vattenmassa till det här hägnet. Anledningen till att jag använder samma vattenmassa det är ju att jag bara behöver ha ett vattenreningsverk. Om man har olika vattenmassor hela tiden då kommer man att behöva ha fler reningsverk. Men om jag hela tiden arbetar med det vattnet som jag har, då kommer jag inte att behöva ha ett till reningsverk. Så i hela det här bygget i alla fall så kommer jag bara att behöva ha ett vattenreningsverk och bygger då tunnlar och i det här fallet så bygger jag väl en vattensluss med ett nätstaket under som gör att djuren inte kan simma under vattnet och in till varandra. Precis som jag gjorde mellan rödräv och vildsvin. Som ni ser här under. Så eftersom jag redan har gjort det en gång så kan jag bara kopiera de bitarna och ta med mig dem till nästa ställe och sätta in dem. Så slipper jag leta upp dem i menyn och sätta ut dem helt enkelt. Sen så märkte jag att det var alldeles för stort hägn som jag hade byggt. Så jag gjorde det lite mindre. Bara connecta dem med varandra så att vildsvinen får så mycket landyta de behöver helt enkelt. Det är dags att sätta in mina djur och se så att de inte kan rymma för det första. Det kan de inte här. Det ser ni när man trycker upp radarbilden och trycker i vart djuren kan röra sig. Därefter är det bara att göra marken eller naturen så gästvänlig som möjligt för vildsvinen. De vill ha mycket jord och lera och så vidare, men nu när det snöar också så ökar inte stapeln någonting utan det står bara att det är snö i hela hängnet. Det tycker de ju inte jätteilla om, men när det inte snöar så vill de ha mycket jord och inte så mycket till exempel högt gräs eller sand. Jag bestämde mig för att göra hela i jord och sen så ändrar man om lite senare sen. Det viktiga också så fort man fått in djur är att sätta ut lite donations- och informationsskyltar, donationstunnor eller vad man säger. Och informationsskyltar. Då hämtar jag bara de jag redan har satt ut för rödräven. Och sen ändrar jag bara vilket djur som ska visas. När det snöar så här i kedjeläge så kan man inte stänga av det som man kan i sandlådan. Men man får bara vänta ut snön och ljuset så att man kan se, för som ni ser här så är det svårt att göra det när det är för soligt eller för snöigt. Sen tar jag bara båda skyltarna som jag har gjort och kopierar vidare och sätter ut där jag vill att mina gäster ska få information om vilket djur som är i hängnet. Och när man har gjort det så tittar jag alltid på vad djuren vill ha. De här som sagt vill ha mycket skog och buskar och
Jag kommer även att sätta ut en hel del leksaker och matstimulans till dem i hängnet. Eftersom jag inte har vildsvin i några av mina andra zon så måste jag ta min veterinär och göra lite forskning på vildsvinen. Så jag tar en av forskarna, döper om den till forskare så att jag lätt kan hitta vart hon är. Och sen så får hon helt enkelt forska på vildsvin. Då är det dags att göra ett litet skydd till våra vildsvin. Så jag använder samma pelare och samma stuk på hus som jag har till mina rävar. Och bygger ett litet skydd kan man väl säga till mina vildsvin. Där de kan gå in och lägga sig och gömma sig lite ifrån gästerna. Ibland så vill de kunna gå in och få lite skydd så att säga. Så att de inte hela tiden exponeras för våra gäster. Det ser man också på mätarna när man går in på djuren och tittar hur mycket de har i hårt skydd som det heter. Det är hur många ställen som de kan gå undan och få vara i fred lite så att inga gäster ser dem. Sen tar jag samma tak som på rävarna. Jag lyfter ut den från gruppen och placerar den där jag vill ha den. Det är lättast att ta en av delarna som man redan har någon annanstans och bara lyfta ut den i gruppen, för då blir det samma färg som du har på ditt föregående bygge så att säga. Och sen så är det bara att kopiera och klistra in och göra det som du vill ha det. Här tänker jag att de ska få lite skydd ifrån solen och nyfikna gäster. Så därför så bygger jag ett ganska stort skydd åt dem här. Så där ja. Sen går jag bara in på själva djuret och vad de vill ha i sitt hägn. I det här fallet så vill de ha lite löv att ligga på och en matskål som ser ut så där. Sen tänker jag att de även ska få en liten foderskål och en lerpöl eller vad säger man att leka i. Här tänker jag att man placerar så nära gästerna som möjligt och ser till så att det står att den är tillgänglig för vildsvinen. Annars kan de inte använda sig av den. Jag bygger in den i lite stenar för att göra det mer naturtroget. Och snyggt. Det här är bara en fråga om vad just du tycker är snyggt och ser naturligt ut för dig. Så här finns det ju inga rätt eller fel. I alla fall inte vad jag tycker. Som ni kanske märker så laggar det lite grann. Det är ett väldigt krävande spel, Planet Zoo. Så mitt grafikkort är väl inte det bästa. Förhoppningsvis så kan man uppgradera PC så småningom och göra allting lite snyggare och att det flyter på lite bättre. Jag tänker att jag vill ha en liten bro i mitt hägn. Det finns färdiga broar att använda sig av om man skulle vilja det. Jag gillar att bygga mina saker som jag ska använda. Så därför bygger jag en egengjord bro här. Det är bara till så att mina vildsvin kan gå på den. För om de kan gå på den så vet jag också att mina djurskötare kan gå på den. Och då kan de ta sig till alla områden som jag vill att de ska kunna ta sig till. Här letar jag fram och tillbaka efter snygga pelare som jag skulle kunna ha på min bro. Jag börjar med de här träfärgade pelarna och ville göra någonting, men kommer snart att byta ut dem där för att jag insåg att det kommer bli 3 olika färger på
på träet som är på bron och det ser inte speciellt snyggt ut. Sen brukar jag vilja gå ner på detaljnivå och verkligen se till så att allting ser realistiskt ut, och i min värld så borde ju de här träbitarna på något sätt sitta ihop med varandra. Så därför så tar jag en repbit och sätter emellan varje bräda så att det ser ut som att de sitter ihop helt enkelt. När jag har gjort den ena sidan, då kan jag bara markera alla bitar och kopiera över dem till andra sidan så att det ser likadant ut på båda sidorna. Men ungefär så kommer jag fram till att det kommer se tokigt ut med massa olika träfärger på bron. Så därför så kommer jag att byta stolpar och göra dem i en annan färg helt enkelt. Och det här är ju samma sak där. Man provar en sak, märker efter ett tag att nej, det där blev inget bra. Då backar man bandet och börjar om för att få till det på ett bättre sätt helt enkelt. De där var för långa. Och samma trästaket fast den kortare varianten. Och när man vänder på den så borde den hamna precis på samma ställe så att säga, fast spegelvänt. Men ibland så gör de inte det, så man får ändra om dem lite grann bara. Kopierar och drar över till andra sidan och helt plötsligt så har man gjort ett eget staket till sin bro så att det ser lite trevligare ut. Så där, sen är det bara att börja dekorera med saker som de vill ha för att de ska må bra. Mat och lekstimulans helt enkelt. Se till så att det lyser grönt när ni har satt ut något så att den är tillgänglig för djuret. Ibland kan man sätta saker som antingen djuret eller djurskötaren inte kan ta sig till, och då kommer det stå otillgänglig på den mätaren. När man bygger i sandlådan till exempel och stänger av alla funktioner som gör att djuren mår bra och så vidare, då kan man ju strunta i det och sätta ut saker lite mer där man vill. Samma sak här, så bygger jag in den här lilla lerpölen i lite stenar och mer naturtrogen miljö så att säga. Det ser ju dock ut som att det är väldigt mycket lera över hela hängnet nu när det regnar så mycket. Och det kan man inte styra när man är i kedjeläge. Vildsvinen vill ju som sagt ha väldigt mycket träd och buskar och så vidare, så jag tänker att jag bara öser på med allt det i det här hängnet så att de känner sig precis som hemma i en svensk urskog där vi kan hitta dem. Nu när det har slutat att snöa så kan jag ju verkligen se på mina mätare när jag ändrar dem till lite gräs på vissa ställen hur mätarna reagerar och om djuren är nöjda eller inte nöjda. När det snöar som sagt, då ser man ju bara att den visar 100% snö i hängnet. Var inte rädda för att prova att sätta buskar och träd lite konstigt. Jag menar som här att det kan ligga lite träd och allting inte är helt perfekt, för så är det inte i något zoo som jag har varit i. Det finns döda träd och buskar och allt möjligt överallt, så att
Det behöver inte hela tiden vara 100% perfekt. Håll över dina donationstunnor så att de sitter på ställen där gästerna donerar pengar. För då kommer du få maximalt ut av dina donationslådor. Försöker att hålla mig till så naturtrogna träd och buskar som möjligt. Med till exempel här då gran och tall och björkar som finns i Europa. När din veterinär väl är färdig med att forska om djuret, då kan man helt plötsligt använda sig av alla fördelar som det här djuret har. Alla leksaker och matstimulanssaker som finns till just ditt djur. Så innan dess så finns det bara ett basutbud som man kan använda. Men när veterinärforskningen är färdig så finns det lite fler. Så där, då kan vi ta en titt på hur det blev inne hos våra vildsvin innan vi hoppar över till grävlingshägnet. Ni ser här så har jag efter att jag var färdig kommit fram till att jag behöver ha någonstans där mina utbildare kan stå och hålla lite föredrag om djuren. Så därför så har jag byggt en plattform till både rödräv och grävling i det här fallet. Där vildsvin, där de kan stå och informera våra gäster om vilka djur som de tittar på. Och allt vad det innebär med deras utbildningar. Jag tyckte själv att det blev väldigt enkelt och naturtrogen miljö med en liten hemmagjord bro och en fin liten matplats där de kan böka runt i löv och lera och hitta lite mat. Då går vi över och kollar på grävlingarnas hägn. Och likadant här, de behöver inte ha jättestor yta så det kommer också få plats bredvid vildsvinshägnet här. Jag kommer börja med att ta bort vattnet och modda lite grann så att det blir lite mindre vatten. Så de får mer landyta att springa på. När jag väl var klar med hela det här så tyckte min fru att det fortfarande var på tok för mycket vatten. Så efter det här var inspelat och färdigt så har jag faktiskt ändrat lite till på vattenmängden. Men det kommer vi kolla på i ett senare avsnitt. Och likadant här när jag väl har bestämt hur vattnet ska vara och hur stort hägnet ska vara så kommer jag att gräva med vattnet till nästa hägn. Och den här osynliga barriären är ju som sagt ingen fara om den är lite sned. När vi väl har satt dit lite väggar och så, då kommer den bli helt rak. Så vi tar samma vägg som vi använt förut och flyttar med. Och då ser man ju redan nu att den osynliga barriären är helt off. Men som sagt, det gör ingenting. Det är bara att vi går in på barriärer och ändrar lite. Och eftersom jag ska ha ytterligare ett hägn utanför här sen så vill jag att gränsen går mitt i den här väggen så att det inte blir att något djur rymmer åt det ena eller andra hållet. Så vet jag inte varför spelet valde att sänka ner den där porten, men den sitter mycket lägre än de andra portarna och jag vet fortfarande inte varför och jag har inte kunnat fixa det. Men det stör mig inte så mycket så jag har bara låtit det vara. Köper in ett gäng grävlingar och sätter in, men först måste man ha en väg fram till
hängnet. Och då kan jag sätta in mina grävlingar. Här förbereder jag ju inför att vattnet ska vidare till nästa hägn. Då är det bra att pausa spelet så att inget djur kan rymma under tiden. Jag tar med mina galler. Så att det följer samma tema hela vägen. Och förbereder för nästa hägn här inne där vi kommer ha älgar. Och älgarna gillar faktiskt att bada väldigt mycket så att de får en ganska stor yta med vatten. Och som sagt, allt det här att jag flyttar med vattnet gör ju att jag bara behöver ha ett vattenreningsverk, vilket är väldigt smidigt och skönt. Ska vi se när våra grävlingar kommer hit och ser om de är nöjda med storleken på sitt hägn och att de inte kan rymma, och det ser ju väldigt bra ut faktiskt. Grävlingen har jag haft i djurparker tidigare, så därför är de redan forskade på, vilket gör att jag redan kan använda alla deras lek- och matstimulanssaker som finns. En annan bra grej med grävlingen är ju att de bor i gryt, så man behöver inte bygga jättestora saker för att de ska vara nöjda med det hårda skyddet. Men jag kommer ändå att göra en liten matplats åt dem där de kan gå undan och gömma sig lite grann från nyfikna gäster och så vidare. Nu vill jag följa samma tema som jag har i räv- och grävlingshägnet, så därför så flyttar jag med pelarna. Kopierar bara 4 stycken av dem och sätter in där jag vill bygga mitt lilla hus till grävlingarna. Eftersom grävlingarna inte är superstora så behövs det inte ha så högt hus. Däremot så är det värt att tänka på att dina djurskötare ska kunna gå under också. Alltså inte gå under, utan att de ska kunna gå under själva huset. Så det här huset slutade med att jag byggde lite för lågt, vilket gjorde att mina djurskötare inte kunde använda mat- eller foderskålarna som fanns där inne. Så jag fick höja det lite grann för att de skulle kunna ta sig in och ge mat helt enkelt till mina grävlingar.
Samma sak med grävlingarna. De vill ha mycket skog och buskar så att det är bara att bygga på. Stenar räknas inte in i mätaren för växtlighet, vilket är ganska naturligt i och för sig, men jag tänkte ju att det var både växtlighet, grönska, stenar, natur som räknas in i den där mätaren, men det är bara träd, buskar, gräs och allt som växer helt enkelt. Så rent tekniskt så skulle man kunna göra ett helt hägn fullt med sten och djuren skulle ändå vara nöjda med hur mycket växtlighet som finns och så vidare. Återigen, dra med dina donationslådor, dina små skyltar för att visa vilket djur som bor just här. Återigen så lyckas jag tajma in när det snöar med att byta djur och därför så ser man inte vad det är för djur som visas på skylten. Men så fort det slutar snöa så syns det. Så kopierar jag med båda dem och sätter ut återigen där jag tycker att de ska vara. Senare som sagt så kommer jag bygga även en liten plattform för mina föreläsare här ute till grävlingen och älgen som kommer i hängnet till höger om dem. Grävlingen, precis som vildsvinet, kan ha upp till 100% med växtlighet i sitt hägn. Det blir lite svårare för dina gäster att se. Grävlingen, de är ju små som de är. Så därför så vill jag ändå göra det ganska glest men bra nog för grävlingen att kunna söka skydd och knalla runt och känna sig som hemma. Då börjar vi närma oss slutet på det här avsnittet och innan vi tar en titt på hur det blev för de små grävlingarna så vill jag tacka för att ni har tagit er tid att titta på den här videon. Efter vi har sett grävlingarnas hägn så kommer det komma en liten förhandstitt på nästa veckas bygge. Då kommer jag att bygga ett hägn för älgar. Jag kommer fortsätta mitt nordeuropeiska eller skandinaviska tema och bygga ett stort hägn för älg. Som sagt, tack för att ni har tittat. Gilla gärna videon. Följ kanalen så får ni en notis när jag släpper någonting nytt. Jag ska försöka att släppa ett avsnitt i veckan har jag tänkt. Att jag släpper det på måndagar klockan 6. Och det är väl lite för att det är mycket att rodda med familj och heltidsjobb och sen även att göra det här på den lilla fritid som man har. Men som sagt, nu ska vi kolla hur det här hägnet blev och sen så kommer det en liten titt på nästa veckas avsnitt. Hoppas vi ses då. Tills dess, ha det!